Peter Untersteiner har tre hästar på V5-spelet. Vi börjar i den första avdelningen med 10 och Oshoa Bob. Vad tyckte du om senaste insatsen? Jo, jag var nöjd. Han gick utanpå ledan då och var stark till slut och avgjorde. Vad har du förväntningar på kvällens insats? Jag stått över lite efter det, så har inte startat på drygt en månad. Det är alltid en liten brasklapp, men han har känts fin i träningen och hoppas och tror på en god insats. Men en bakspår kan ju alltid strula till det ju. En god plats fanns. Ja, jag hoppas på det. I den andra avdelningen har du 8 Fakir Håleryd, andra ytter senast. Var du besviken? Nej, han fick en tuff första sväng där och det var ett tufft lopp. Han gick helt okej. Känns bara fin efter det. Chansartat läge idag, så man måste ju ha tur om det ska klaffa från sånt läge. Men jag tror att även han kommer gå ett bra lopp. Och chansmässigt, vad tror du? Ja, outsider tycker jag, absolut. Sen i den femte avdelningen har du 12 Kyrkult Syd. Vad tyckte du om insatsen på Tingsryd? Jag var nöjd. Vi kom aldrig med i matchen. Jag hade ju spår 15 där och tyvärr spår 12 idag. Så det ska mycket till. Det får ju bli överpace om vi ska ta många till slut. Men hästen, även han, håller fin form. Någon utrustningsändring på de här tre som är värt att nämna? Nej, inte planerat så. Om du får välja bästa chansen av de tre? Ja du, det vågar jag inte avgöra faktiskt, för de är ungefär likvärdiga. De är outsiders alla tre. Och Oshoa Bob på kapaciteten? Ja, det var du som sa det. Lycka till.